Välkomna tillbaka. Välkommen säger vi också till Paula Bieler från Sverigedemokraterna, migrationspolitisk talesperson som vi börjar med att fråga, den fråga som Vilda hade. Vad var det som fick dig att välja Sverigedemokraterna i din politiska karriär? Ja, men det var väl att det var ett parti som såg liksom hur komplicerade vi är som människor, som inte bara utgår från att vi alltid är goda och vi gör precis så som man har tänkt eller som politikerna har tänkt att man ska agera. utan att Vi kommer att vara lite själva. Vi kommer vara snälla mot andra. ibland. Vi kommer, alltså det finns en komplexitet. och Därför så måste man bygga politiken utifrån här och nu och ta med liksom hela bilden av hur, hur människan fungerar och agerar. Och att ibland så gör vi sämre dåliga val. och Då måste man liksom vara beredd på det när man formar politiken. När man följer politiken så här näring på valet mm. så är det ganska mycket som de olika partierna står skilda i. En sak de flesta andra partierna enas i att de inte vill samarbeta mer och hänvisar mm. ofta till de rasistiska rötterna som då enligt bland andra Stefan Löfven eller finns i partiet. Är det någonting som, som du har funderat kring när du valde parti? Alltså det är klart, att man, man börjar inte rösta på parti med Sverigedemokraternas rykte, särskilt inte för så pass lång tid sedan som den var. Jag har varit medlem i snart tio år utan att vara förvissad om att det inte är det parti som man att de är. Och det var ju också en anledning faktiskt till att jag valde att bli medlem. Ville jag vara säker på att det inte fanns någon hemlig agenda eller så där. Det kunde jag ju bara bli om jag faktiskt var medlem och lärde känna andra som var med i partiet. Och jag är kvar. Jag blev nöjd med de svar jag fick och med hur vi arbetar, vilken inriktning vi har och vilken tydlig fokus vi har. Mm. Det händer ju dock med, med, mellan, med jämna mellanrum att det är olika medlemmar i partiet som beter sig på ett sätt som ni i partiledningen inte vill. Mm. Vad tänker du kring det nu när väljarna kanske funderar kring den Nej, men alltså Jag blir ju arg. Jag blir oerhört arg och frustrerad över att det finns personer som tror att de kan... Liksom... Ja, strunta i vad vi säger gång på gång, strunta i vad som står i vårt principprogram. Ganska grundläggande saker som vi har med, med vilka värderingar vi står för. Att vi, vi tror på en öppen svenskhet, vi tror på att ja, självklart invandringen har haft sina problem och så som har skötts, men det betyder inte att personer inte kan komma hit och bli en, en del av Sverige. Um, och att det finns personer som försöker utnyttja vårt parti som en plattform för andra agendor, det gör mig oerhört arg. Jag är mm. väldigt glad och stolt över hur vi agerar när det dyker upp dock. Att det är snabbt och tydligt med uteslutningar mm. i så fall. Eh, ni siktar ju på att bli eh, det största partiet. Mm. Eh, återstår att se om ni blir det. Eh, ni kommer förmodligen få, få en, en stor roll oavsett. Eh, men i nuläget vill mm. inga andra partier regera med er. Skulle ni kunna tänka er ett upplägg liknande det som Vänsterpartiet har idag? Att ni kanske är med och förhandlar om budget men inte sitter med i en regering? Ja, så vi har ju varit tydliga med det. Att för oss är det inte viktigt att vi får höga löner och ministerposter utan för oss är det viktigt vilken politik som förs i Sverige. Jag menar, vi har ju påverkat redan nu när vi inte alls har fått prata med varandra så har vi ändå sett att genom att sätta press på de andra partierna och vara tydliga med vad vi tycker så har de anpassat sina förslag ibland så att vi ska kunna ge vårt stöd. Sen är det klart att ju större vi blir desto mer bör man nog faktiskt inse att vi kommer ha en ganska viktig och tung roll och kommer kunna fälla tydliga avgöranden. Men för oss är det inte viktigt att vi har en viss titel, att vi sitter i regeringen, även om det såklart underlättar, utan för oss är det viktiga att det blir en bra politik för Sverige mm. som ligger i linje med vad våra väljare har valt oss för. Och något som många väljare oroar sig för just nu med tanke på den här sommaren. Rekordvärme, mycket skogsbränder. Det är mm. många som oroar sig för klimatet och det är många väljare som inte är övertygade av det som Sverigedemokraterna presenterar i den vägen. Vilken oro känner du själv inför klimathotet? Alltså jag tror väl inte att, att den oro man känner, det är väl framförallt globalt, och det är klart att det sker förändringar och behöver vi, ha, vi behöver uppenbarligen bli bättre förberedda på de förändringar som sker på att kunna liksom ha en, ja, resurser så att man kan ställa om både vad gäller exempelvis bränder som det har varit nu eller att bönder ska kunna klara att faktiskt producera och ha djur som mår bra och så vidare. Det finns mycket av den sortens problematik som man behöver satsa på. Men annars så känner jag väl mest oro i det här sammanhanget över att man lyssnar på ganska populistiska partier som Miljöpartiet eller Centerpartiet som försöker ha en profil om att de är klimatsmarta när de satsningar de förespråkar egentligen inte gör någon skillnad. Men samtidigt Skyddsföreningen ut i veckan och recenserade de olika partiernas miljöpolitik. Ni fick sämst betydelse. Alltså det är ju en lobbyorganisation, det ska man komma ihåg. De har ju sina agenda. Jag är väldigt stolt över vår politik. Jag tycker det är ganska tydligt att. Det man behöver är framförallt att se till att världens beroende av fossila bränslen upphör och stoppas. Och då gäller det att satsa på teknik. Det gäller att satsa på utveckling. Vi ska definitivt inte stänga ner fler kärnkraftsreaktorer i Sverige så att vi också blir beroende av kolkraft på nytt. Tvärtom ska vi satsa på näst kärnkraft och vi ska satsa på så pass bra teknik och investeringar i omvärlden så att de också kan ställa om och ha så pass bra, bra bränsleproduktion och energiproduktion som vi har i Sverige. Mm.